En dropp, äntligen! Har simmat så här typ 3 varv runt kartan. Och äntligen har jag hittat en dropp, men den här ser blå ut. Jag har bara sett röda drops. Journeyman Dodicrous. Ja, det var väl inte vad jag hade hoppats på, men den var ju inte dålig i alla fall. Ja, se om vi hittar någon mer då. Då har vi hittat en till dropp. En röd den här gången. Ska vi hoppas på att det är någonting bättre i den här då. Jag vill ha en long neck eller något annat kul. Ja, men lägg av! Kan man sitta här nere flera timmar för sådär? Tråkigt! Ja, jag fortsätter. Ja, då har jag hittat en till liten dropp här, men den här droppen har sällskap av 2 plesis och 2 mosasaurer, så att den här blir lite svårare att få tag på. Den här plesen är ganska höglevlad, den är level 192, men den tar så mycket stryk. Jag har en ramshackle sadel på den, men mosasaurerna är så vansinnigt starka. Jag måste kolla levlarna på dem där innan jag hoppar på dem, för att jag håller på att dö här flera gånger. Men droppen är där nere. Så att jag ska döda av dem här, så ska vi se vad det är i den. Så där som då var de döda. Nu hoppas jag på något riktigt roligt här. Jag har fått så mycket skräp i de här undervattensdroppsen. Jag har fått en... Det bästa jag har fått det måste vara den här Mastercraft Gigasader Blueprinten. Som inte ens går inte ens att tillverka. Den var tråkig. Ja, jag vill bara fortsätta då. Ja, då har vi hittat en till här då. Ja, jag hittade den precis då. Ja, det gjorde du. Du som är hemma. Och ska vi se vart jag är på kartan. Jag är här uppe i högra hörnet där. Ja. Vad tror vi är i den här då? Ska vi ge den en gissning innan? Vänta. Du fisar först. Du fisar på 2. Du fisar alltså, gissa. På 2 drops. Det är en... Två saker. Journeyman Saddle Blueprint. Eller så är det en Wooden Club Blueprint. Wooden Club, okej. Okay. Då tror jag det är en antingen en sköld. Ja. Any kind. Ja, inte Blueprint alltså. Nej, en vanlig sköld. Ja. Any kind. Ja. Eller så tror jag att det är en Journeyman. Vad sa du? Journeyman Saddle Blueprint. Ja, fan också. Då tänkte jag, då gissar jag på det också. Då gissar jag på något annat. Du kan ju gissa på samma. Nej. Jag gissar på att det är på de här kamouflagegrejerna. Ghillie-suits-grejer. En Ghillie-suits handskar, tror jag det. Ja, då öppnar jag här då. Ja. Vad? Ja, det är en Journeyman Blueprint. Ja. Ja. På flippers. Nej, men sköjar du. På scuba gear. Ja. Vad är det som är så bra med Journeyman flippers liksom? Ja, det är mer durability och mer insulation, men det är fortfarande noll armor. Sluta nu. Så att, ja. När man väl hittar en drop så är det skit. Får vi se om vi hittar något mer då. Ska det vara så här? Ja. Ja. Oh yeah! Hitta en till! Nu jäklar! Nu vill vi ha någonting riktigt vettigt här, för jag har fått så mycket skräp. Ja, det duger väl. Ja, det var hyfsat i alla fall. Whoop whoop! En till! Ascendant grejer incoming. Jag vill ha någonting Ascendant. Wow! Skiter i vad det är för någonting, men jag skulle ju gärna se en Ascendant Long Neck Blueprint som faktiskt går att tillverka, som inte är för dyr. Påpekt på den här plesen börjar gå ner lite, jag gillar inte det. Den här videon det har jag alltså inte spelat in på raken alla de här klippen, utan det här är över typ 3 dagar. Det är inte den samma plese jag sitter på här. Vad fan tog den vägen? Nu har jag tappat bort den. Där är den. Det gäller att titta sig omkring noga innan man hoppar av. Vilket jag inte gjorde. Nej, nu ser det lugnt ut. Åh, kom igen nu då. Ge mig någonting bra. Oj, 199,9 damage.
Wow! Jag tror jag får byta ut min pike. Svärd är starkare än en pike. Redan från början. Den här tror jag är ganska bra. Den tackar vi för, faktiskt. Här har vi en till! Ascendant. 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 Alltså det är ingen än så länge som har hittat någonting ascendant. Så att det är väl inte så stor chans att det är det. Men hoppas kan man ju göra. Det står på wikin att det är en ganska bra chans att hitta ascendant grejer. Men än så länge är det ju ingen som har gjort det. Så att... Wow! Wow! Okej. Okay. Tyvärr så kan jag se direkt att den här går inte att crafta. För att det går inte att ha så där mycket grejer. Det går inte att lägga in så här mycket grejer i en smithy. Men vi har den! Nu har vi den äntligen! Och de kommer ju antagligen att fixa så att man kan crafta den. Förhoppningsvis snart. Så att... Åh, vad skönt! Ja, det är ju riktigt tur att vi hittade den där ascendant blueprinten. Även om den inte går att crafta, så tycker jag ändå att det är tur. För det är den första ascendant-grejen på servern. Och som jag sa så kommer man kunna crafta den vid något tillfälle. Antar jag. Annars borde de ju inte ha lagt in den ens en gång. Men jag hittade en till här. Nu har man väl inte så tur att det är ascendant igen, men... Man vet ju aldrig. Man vet ju aldrig. Man kan ju faktiskt hoppas på det bästa. Ge mig någonting. Något som jag kan använda. Nej! Far åt pipsvängen med dig. Nu är jag nu uppe i mitt letande. Nu har jag letat i 4 dagar. IRL-dagar. Och den jag sett är allt jag hittat på 4 dagar. Så att ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Så syns vi imorgon. Hej då!